här dagarna har varit fantastiska. Det har varit roligt. Vi har haft alla bara kommit nära varandra. Vi har haft roligt. Och det är roligt att vara här i teatern och för tredje året för mig idag. Samtidigt sista. Så det är lite ledsen, samtidigt är det roligt att vara här med alla dessa fantastiska personer. Ja, det är ju trevliga elever, trevliga lärare, bra stämning. Vi har kommit nära varandra de senaste dagarna. Det har blivit trevligt och fantastiskt tid. Alltså det är en otrolig gemenskap också. Man pratar med folk man aldrig skulle heja på annars. Och, alltså man har så jäkla kul.